Doctors to show that the patient is all the time here. So you got to tell me that. Ja, oftast. Eller så tänker man, vad tänker man göra med det här? Och sen så tänker man, fast nej, jag vet hur man gör. Och så tänker man, vad ska jag göra? Och sen så gör man det. Ini ada bunganya nih, coba itu cantiknya. Mana? Wuh, cantik itu. Cantik kan? Cantik. Buka salmon ya, Pak? Buka salmon. Cocol, coy. Apa Mantap.